Så. Och boy alltså. Mm. Nej, ingen kaffedricka. Det är så. Kör på ungdomsspåret fortfarande. Hänger det kvar? Ja, allt har du för. Alltså, du, ungdom börjar ju att lämna ungdomen, gör du inte det? Nej, inte, vi tänker inte på juniorer och alltihopa. Ja, jo, men det börjar jag väl göra. Men sen ska ju barnet alltid leva kvar. Man brukar säga. Så. Den mentala statusen är ju som den är. Liksom. Ja, exakt. Ja, det är samma här. Jag känner mig inte som gammal som är alltid. Nej. Och vad är er miljö som gör att den blir tyngre? Ja, men det blir så. Man sätter in massa killar i en grupp, då blir det lätt lite barnsligt. Ja, uppfriskande kan jag tycka. Ibland. Men det är så, när ni skrinner ut där i matchdräkt och det är fullt hus där inne, då är det inte så mycket lek. Nej, det är det inte. Då är det allvar. När man kliver på isen, då... Då kommer djuret fram, tänkte jag säga. Men då är det allvar. Så. Men för din skull, jag menar, har du varit bättre än vi är i år? Nej, det tror jag nog inte. Jag hade en riktigt bra säsong förra säsongen. Mm. Känner väl att jag har tagit lite ytterligare steg. Och blivit en ännu bättre hockeyspelare. Så... Jag hoppas att det fortsätter så i några år till. Det blir bara blir bättre och bättre. Så jag frågar Penna med när du alldeles satt ihop dig med Törna och Linus i en ny formation och den bara exploderade. Alltså, och då tyckte han att det var dags för dig att ta lite större ansvar. Vad tror du att han menar? Liksom? Nej, men han menar, jag hade ju kört fast lite också i mitten på säsongen där och Han kände väl att någonting behövde göras liksom för att få igång mig lite. Så då satte han mig med Törna och Dajen i en fjärde formation. Och det är väl inte riktigt samma press utan man kan köra lite mer, släppa loss lite och det kanske var det som behövdes. Då började producera och spela bra igen. Så. Men sen så är det ju så att jag och Alex Rino spelade jättebra förra säsongen. Sen var jag Alex skadad i början på den här säsongen och sen kom han tillbaks och vi hade väl inte samma kemi, men det gick väl inte som vi ville. Yeah. Utan körde fast lite och sen började vi förlora matcher och sådär. Så någonting behövde göra så det blev bra. Ja, det där med fjärde kedjan och sen nästa match så står ni först på pappret. Hur viktigt är det där för er som spelar att stå där du står på pappret? Är det så noga eller är det kedja för kedja? Liksom? Nej, för mig är det inte speciellt viktigt i alla fall. Utan, det gäller att hitta en bra omgivning som man kan spela i och få något uträttat i. Men är det alltid det är laget som ska vinna och det är coacherna som coachar så då får man ju rätta sig efter dem. Jo, men ibland så blir det ju så fokuserat på att han spelar i första kedjan och han är i fjärde nu. Fast det kan ju vara så att som i ett slutspel så kan det ju vara den som är på pappret fjärde kedja som är den som är bäst. Mm, jo, så är det. Jag funderar lite på om det är det så jäkla viktigt. Nej, det är väl inte. Det ska vara fyra fungerade formationer. Och det sa ju Pennan också i början på säsongen att han vill ha fyra kedjor som producerar. Och det måste man ha om man ska gå långt till ett slutspel också. Då räcker det inte med en första kedja som producerar eller en andra. Och så där, utan då måste vi ha fyra fungerande eller fem. Det var väl 2011 när Holtet och Basse... Mm. Ja. Basse blir MVP i slutspelet. Ja, precis. Hade man ju inte spelat nej, på. Nej, exakt. Så det gäller att... det är väl egentligen i slutspel de som uttalade fjärde kedjan ska... Tredje fjärde ska kliva fram och göra de där målen. Ja, av vem som helst får gärna göra det. Ja, absolut. Men som sagt, fyra fungerande formationen, då går man om. Ja, det blir väl så också att har du fyra fungerande så slipper du ju lasta tungt med tid på ett par stycken. Ja, men precis. Det kan ju bli att man blir lite sliten i slutändan och ett slutspel är ju varannan dag hela tiden och på ett igen och sådär. Så. Menar du att du blir sliten alltså? Nej, jag blir inte sliten. Nej, jag tycker inte. Jag har sett jättespår av det. Jag vet att Wikegård frågade dig, det var väl första matchen i Göteborg. Moppetipset där, det kan jag säga att det fick han av mig. Så att, ja, faktiskt. Trimmad moped. Ja, jag sa så att det måste ju kännas som det att du är jämsidig med Roland. Ja, jag vet att jag kör ifrån dig. Får du den känslan liksom?
Men din snabbhet och alltihop, att du vet att ja, ja, men han är 2 meter före nu. Ja, det är lite... Tävlar du där? Att... Ja, men det gör man ju. Sen är det ju mycket med självförtroendet där också. Att, har man självförtroendet då vet man att man är förbi. Och har man inte självförtroendet då tvekar man. Och egentligen kanske bryter in i banan istället och försöker göra något svårt. Det var väl egentligen det som hände, tycker jag, i mitten på säsongen här när det inte funkar riktigt. Då gör man det lite för svårt och utnyttjar inte det man är bra på riktigt, utan man gör det lite för svårt och då blir det inte så bra. Men den kedjan som du lirar in nu med Dajen och Törna, det är ju roligt att se på er, för att det är ju veteranen nummer 13, han är ju en riktig trixare alltså egentligen. Ja, jo, men han är lurig där. Han har bra klubbteknik, han är smart och riktigt bra i boxplay också. Så, ja, vi har hittat en bra kemi där. Jag och Törna får åka mycket skridskor och tycker vi sätter bra press på motståndarna hela tiden. Vi är tillbaka puckar och framförallt går vi rätt på mål också. Det tycker vi skapar mycket situationer och sådär. Så. Ja, vi har fått en riktigt bra kemi faktiskt, så det känns riktigt bra. De 2 matcherna i Göteborg har ju varit alltså rent magiska från er sida just. Ja, de första var ju riktigt bra. Vi kom ut och gjorde 2 mål på 3 byten eller sånt där, tror jag med. Sen andra matchen var väl lite sådär. Vi lyckades ju vinna till slut, men det var väl ingen supermatch direkt. Sanne skrev att vi åkte från Göteborg i Rona Luber. Ja, jag sa det. Ja, men det är ju skönt att när man inte spelar på topp, att man kan lyckas vinna de matcherna ändå. Men blir inte det en riktig sån här jävla moralboost att den ändå går iväg med 2 poäng från en sån bortamatch? Ja, men absolut. Det går ju ut på att vinna. Och känner man att man inte har fått ut max och vinner ändå, det är klart att det är skönt för gruppen. Absolut. När vi visar det här så är det en match kvar innan OS-uppehållet. Hur känner du? Ska det bli gött med lite matchledigt eller hade du gärna fortsatt i det tempot som är nu? Det är alltid skönt när det kommer mycket matcher och då när man kommer in i tempot lite. Men samtidigt så är det ju skönt att få slappna av lite också och komma bort lite från hockeyn och kolla lite OS. Kolla på Viken och Dick lite och sådär. Så det är ju bara 9 matcher kvar. Så efter OS-uppehållet är det 7. Ja. Bara försöka vinna de här 2 matcherna och sen slappna av lite, koppla på det igen och ladda inför slutspurten. Hur bra blir det som idrottsman som på er nivå? Och liksom när det ska slås av, att man slår av totalt och sen slår på totalt. Det är ju väldigt lite mellanlägen. Ja, jo det är det. Men det är väl inget jätteproblem så, utan det är väl lite över jul och nyår där som då tycker jag det är ännu svårare. Då är det, har vi ju 3-4 dagar ledigt och sen på direkt. Och match, ja, precis, match. Så har man en massa julmat i magen och vad sånt där. Men det är inget problem. Mm. Ni blir ju professionella sovare en del av det. Jag är helt imponerad när vi åker buss och det är bara... Vi har stort sett rullat från parkeringen så söver folk liksom. Mm. Det är en konst det där. Jag är inte en av den. Nej, det vet jag. Längst fram där är det... Nej, jag är lille sådär. Så, nej, sova på buss, det kan jag inte. Nej, jag är också dålig. Vad reder ni ut för problem där framme i bussen, ni 3? Ja, jag och Lillis bättre väl på värmländskan lite kanske. Kör han utbildning eller? Ja. Ja, jag vet väl inte om han håller så mycket i tyglarna för det. Men... Ja, Lillis försöker väl lära oss på vårt eget sätt. Ja. Ni sitter ihop, Några världsproblem löser vi inte, det vet. Det gör det inte. Nej. Det är kanske bra att inte ha den uppgiften. För den nivån som ibland är där är ju... Den är högt låg. Om den är låg. Men barnet skulle leva kvar så är ju... Ja, så är det. Det är riktigt. Du sitter i stort sett mitt i stan. Stockholmare är ju från grunden, men nu har du varit här i hela ditt vuxna liv, stort sett. Känner du dig som en värmlänning, dialekten till trots? Ja, men det är jag. Jag känner väl någonstans att
Karlstad har väl blivit mitt hem. Jag har ju bott här i massa år nu och började i Sunne. Så jag ligger också i Värmland. Så, Jaha, det gör det. Sen jag flyttade hemifrån när jag bott i Värmland och trivs jättebra här. Och förmodligen så kommer jag ju bo här i framtiden också, även när jag lägger av med hockey. Så det känns så? Ja. Ännu en i raden av inflyttade som blir kvar i så fall. Ja. Vad är det som gör att det blir så? Jag är alltid nyfiken på det där. Och vi som bor och har varit här hela livet, det här är ju vad det är liksom. Jo, så är det. Nej, men det är svårt att sätta fingret på. Jag trivs jättebra. Mm. Jag har ju köpt lägenhet och skaffar tjej här också. Så sen är det ju staden är perfekt. Inte för stort, inte för litet. Och sådär, så. Sen spelar jag i Färjestad också. Så. Jo. Men hur ser du det livet då? Men nu har du varit scouter här och kollat i tror varenda match vi har haft besök på pressläktaren. Det har ju varit, antar att Lindqvist är en av dem att kolla på, men du själv är ju också en intressant pjäs för dem där borta. Hur går dina tankar över det där? För du är ju en free agent, så att säga. Ja, exakt. Nej, men jag har väl inte tänkt så jättemycket på det. Det är jättekul att det finns intresse. Sen försöker jag spela på här och får vi se efter säsongen vad som händer och sker. Men jag räknar med att spela här nästa år också. Det är inget som går att liksom tänka jag måste dit, utan Nej. Det blir som det blir. Ja, jag är trivs bra här. Och du känns som en trygg kille som gärna har vardagen kring dig, om man säger så. Ja, ja, men jag är rätt trygghetssökande. Så. Gillar att känna mig trygg och ha folk omkring mig som jag känner och känner mig trygg med också. Jag vill vara där jag trivs. Så. Ja, vem vill inte det? Ja, precis. Vem vill inte det? Men sen, förlåt. Sen är det såklart att man vill testa på att spela utomlands någon gång innan man lägger av, såklart. Ja. Men ja, får man ta när det kommer. Ja. Vad gör du ändå när du har lämnat hallen och käkat och allt vad det nu är? Vad händer i en hockeylivet för dig? Vad händer? Man åker och käkar lunch. Nu är jag inne i en serie. Så det blir mycket serietittande. Men sen försöker man väl hitta på lite saker. Med jämna mellanrum, spela lite shuffleboard, spela biljard och lite sånt där. Så oftast blir det lite samma sak varje dag. Man käkar lunch, hänger lite. Och åker hem och gör inte så stor nytta. Nej. Men det har sitt det också. Och det är ju så. Umgås med dem en trivs med och gör det en trivs med. Då mår det ju gott förhoppningsvis. Ja, så är det. Vad är det för serie du kollar på? 24. Okej. Okay. Så det är några avsnitt att beta. Ja. Ja, jag har också ibland fastnat i serier. Svårt nästan att ta sig ur. Ja, det blir ju så. Man måste se nästa avsnitt hela tiden. Ja. Det kan vara farligt, men det är kul. Ja. Blir det mycket titt på bussen eller mest tjafs? Nej, bussen blir det mycket. Mm. Den har ju Lillis bakom mig som håller på och pickar och grejer. Så. Men några avsnitt hinner jag med. Han var nyfiken nu. Vad ska ni prata? Ja. Får han inte vara med? Nej. Jag blir ledsen. Har han några hemlisar kring nu när han inte är här och kan försvara sig? Det är alltid roligt. Rättvist och bra. Nej. Och ni lägger ju en annan timme ihop. Ja, vi gör ju det. Nej, det är nog inget jag vill avslöja i alla fall. Kommer han undan gott det? Ja. Ja. Vad ser du när själv gör sen då, när du har lagt av med det här? Oj. Är vi där än i tankarna eller? Nej, kanske inte. Nej, men kanske brandman har jag tänkt lite på faktiskt. Ja. Lite skönt häng på jobbet och lite sköna arbetskamrater. Bara sitta och ta det lugnt och rädda folk. Och så blir det nästan som är nuvarande livet, att det är lugnt och sen bara ja, men nu precis. Blir match här. Ja. Ja, men det är lite som hockeyn. Jag vet att Grundel pratade också om att han skulle kanske testa brandman när han lägger av. Ja. Nej, men det skulle nog vara rätt kul. Sen vet man inte. Jag har inte tänkt så långt riktigt, utan det tar jag då. Sen är det mycket snack om, vi hade något möte här om veckan, att
det är bra att plugga till sig något kanske och sådär. Men ja, det är väl inget jag känner att jag vill göra riktigt. Det känns väl som att då behöver du ha driv också. Jag menar, ni har ju tid, det har ni ju i era liv. Men det gäller ju att ha motivationen också. Ja, precis. Och göra det. Ja. Sen är ju de flesta hockeyspelarna rätt lata. Det är så. Finns det med så... Ja, man lägger det gärna bakom sig. Eller framför sig. Framför sig. Ja. Ja, men det är väl alltså... Det är klart att... Om man tänker klokt så är det väl smart att utnyttja tiden till något sånt. Men när det väl är där så tänker den kanske inte så. Nej, man tänker inte riktigt så långt. Utan man lever i nuet. Och sen skulle det ju självklart kanske vara bra att göra det. Man vet ju aldrig vad som händer. Nej. Man kan ju få skador och massa som har lagt av på grund av hjärnskakning och sånt där. Så självklart skulle det vara bra att ha en backup på något sätt. Men ja. Eller från person till person. Ja, är ni inte där så tror jag inte du tar till dig någonting i alla fall om du skulle läsa någonting. Nej, men precis. Så att, ja. Men NHL-drömmen då? Jag menar, du sitter ju i en grymt bra förhandlingssits. I och med att du inte är ett inga, det blir inga rookie-kontrakt. Utan det blir ju ett bra kontrakt på en gång där. Ja. Pengabilden, är det liksom någonting som påverkar en tanke då? Eller hur gör man? För de som aldrig kommer i närheten av den här drömmen. Ja, precis. Nej, men det är klart att man vill ju tjäna pengar. Så, ja. Man spelar inte hockey så länge. Utan, men sen så är inte det allt. Utan man måste ju kunna trivas och sådär också. Så det är inte bara en pengarfråga. Och jag själv är, som jag sa tidigare, väldigt trygghetssökande och... Skulle jag inte trivas, då skulle jag nog inte spela bra heller. Och jag skulle inte vilja utsätta mig för det heller. Utan ska jag åka till något annat land och sådär, då vill jag verkligen vara säker på att jag vill göra det också. Mm. Och det här är runt i närheten av att ha, eller? I sinnet? Det vet jag faktiskt inte. Jag har inte tänkt på det så där jättemycket än. Utan vi får se när jag är redo. Ja. Du, är slutspel snart då? Mm. Sist vi var i final, då var du högst inblandad till att vi kom till final. Det var nästan du som avgjorde samma. Ja, nästan. Ja. Lite dribblingar där så kom gamle Valle in där och peta in den. Sebbe står i sin Växjötröja och slår sönder en klubba där. Ja, det lär jag märka till förra året faktiskt. Alltså. Det var Sebbe som slog sönder en klubba. Nej, men det hur suget är det att få uppleva den där euforin som var efter den semifinalvinsten där? För då kokar det verkligen. Ja, det är den klart mäktigaste matchen jag har spelat när vi slog ut Växjö där. Det är klart man vill uppleva det igen. Ett slutspel är alltid ett slutspel och allt blir så mycket, mycket större och mer hype, roligare spel tycker jag. Det blir lite mer känslor, lite mer... Allting blir snäppas upp efter. Mm. Så ska bli riktigt kul att dra igång det. Först ska vi ta oss dit också. Ja, det är jämnt i tabellen. Så mycket positionspoäng att spela om. Ja, det är mellan tvåan och åttan skiljer inte många poäng alls. Nej. Det gäller att kriga på de här sista matcherna också. Måste ju kunna se det som ett slutspel redan nu. Mm. För att sätta oss en jättebra sits innan slutspelet. Hur stor skillnad tycker du det är på setupet i år gentemot i fjol? Nu har du ju liksom levt med några olika ledaruppsättningar. Sen du liksom blev fast i A-laget och allt det här. Hur upplever du att det funkar allting i år? Jag tycker det funkar jättebra. Vi har bra kommunikation hela gruppen. Och mellan tränare och spelare och mellan spelare och spelare. Och sen har det gått bra på plan också. Då blir allt mycket lättare. Så är det. Såklart. De senaste åren här har väl inte... gott som vi har velat, utan det har blivit. Och då blir det ju stressat bland både spelare och ledare. Mm. Det känns i år som att vi har en stor harmoni i gruppen och vi stressar inte upp oss utan vi behåller lugnet. Och det känns bra, det är roligt att spela och vi är en härlig grupp. Mm. Men du säger känslor där, så du visar ju inte så här överdrivet med känslor på isen. Nej, några enstaka gånger. Det har varit någon höjd arm här och där, eller ett mål och sådär.
Pratar du mycket skit på isen då? Eller åker kring och ser på folk på det? Jag åker nog mest och ser på folk. Så jag lyssnar av lite. Nej, men man kan ju få... Man kan ju... Nej, det är bra. Du är med på fallet. Man kan ju få lite ryck ibland och säga något ord. Men då måste jag vara riktigt arg om det ska hända. Men jag är ingen snackpåse på isen, det är inte. Sen kan jag... Jag är nog lite bättre när jag är lite arg och sådär. Det är fler som säger så, faktiskt. Ja, jo, men man blir det. Man, och det är det man kan bli i slutspel när det gäller lite. Och om domar gör någon misstag eller man får någon ful eftersläng, då blir man lite arg och lite tänd. Och då tänker man inte så mycket, utan då kör man bara. Och då brukar det oftast bli bra. Det sa ju Tänden också när vi satt och fick, att han vill nog gärna ha en riktig ful smäll på sig själv i början, för då blir han grinig resten av matchen och då blir det bättre. Ja. Ja, man får söka upp det i början på matchen här, så som man håller en jämn gång. Ja, precis. Ja, men du brukar ju vara ganska bra på att söka, för det är oftast väldigt mycket folk kring dig när du går på och drar dina soloräder. Ja, jag får fortsätta med dem och fortsätta få lite tjusmällar, så ska det nog gå bra. Ja, tänk på det. Vad ni än gör, slå inte på han, för då blir han bra. Ja, precis. Kanske han borde gå ut med det här. Så... Ja, vi gör den. Skiter om det med istället. Så jag gav han. Ja, exakt. Målskyttet då? Förbättringspotential, eller? Ja, det är klart att det alltid finns förbättringspotential. Men jag känner ändå att jag har utvecklat det väldigt mycket. Kommer ihåg när jag kom upp i A-laget fick jag stå med Idri och skjuta handledsskott över det gula på sargen. Jaha. Ja, det var... Då stod folk och skrattade åt mig. Men... Ja, det var, men... det var... Så det är just skottet tycker jag har utvecklat väldigt mycket. Mm. Sen... var väl förra säsongen gjorde jag mycket mål. Mm. Det var väl då explosionen kom som man har pratat om lite. Mm. Att jag har skapat lägen men inte satt dit dem. Men... Tänk om man börjar göra mål också. Ja, på sina chanser. Så... nej. Där har jag förbättrat avsevärt, tycker jag. Och... Men känns det också som att du är en bärande spelare i laget nu? Har du kommit dit i din egen tanke liksom? Ja, men det tycker jag. Jag vill vara det, och jag känner ändå att jag har tagit det steget. Jag tycker jag tog det steget förra säsongen, att jag ska vara en ledande spelare och bidra offensivt. Och nu i år har jag fått spela powerplay också. Ta del av det och sådär, så det känns ju som att man har förtroendet för att vara en bärande spelare, och jag får spela jättemycket nu också, så då växer man och man tar större plats och sådär, så nej, men det känner jag absolut. Men du gormar inte så här stenhårt i omklädningsrummet i en paus antar jag? Nej, det är inte jag, utan jag försöker visa det på isen istället och försöker åka mycket skridsk och smälla på lite och sådär. Så jag är ingen verbal spelare, utan jag lever i det lugna. Det är gött det. Ja. Vad tror du då om vår? Har vi en bra chans att få bli riktigt glad i slutet, tror du, eller är det för långt fram? Jo, men det är klart att vi har en chans. Det gäller att få ihop det bara. Du ser ju jämt det är väl Växjö har dragit ifrån lite, men Växjö är långt. Jag står också på noll efter 52 omgångar. Ja, så är det. Växjö är långt ifrån oslagbara de också. Så. Och vi ser ju jämt det där under. Mm. Alla kan slå alla i den här ligan, säger det. Och i ett slutspel så kliver andra spelare fram och kan vara någon i vilket lag som helst. Så alla kan slå alla, så alla som går till slutspel har en chans att vinna. Så det gäller att få ihop det. Presenteras av Carl Steinerhöj. Hej, Christer med personal här. Välkommen till vår butik, nu även på nätet. maxikasta.se